På ett meterpass i norra Stockholms skärgård i början av sommaren lyckas jag lura upp en fantastiskt spännande fångst. En fisk som inte borde finnas i de här vattnen och som gav mig och kompisen Jocke Österman en smärre chock när vi fått på våra pannlampor och såg den vackra men skumma fisken som låg i hoven. Fisken påminner om en ruda, men den silvergrå färgen och kroppsformen pekar på en mer udda fisk. En silverruda. Och i så fall en silverruda i rekordformat. Svenska rekordet på silverruda är 2570 gram och den här fisken vägdes till 3181 gram. Alltså mer än 6 hekto över det gällande rekordet. Vilken fisk! Galen. Galen fisk. Va? Helt grymt. Det var värt att sätta på Starlight. Det var värt att sätta på Starlighten, ja. Silverruda. Alltså, vad har vi för vikt på den här nu då? 31,81 tror jag vi fick. 31,81. Ja. 50 centimeter. Ja. Och 50 omkrets. 50 omkrets. Alltså, Helt sjukt. Helt jävla galet. Helt sjukt. Vilken jävla fisk. Ja. Grymt. Nu ska han få åka tillbaka. Tycker du det här låter spännande och är nyfiken på lite mer? Ja, då ska du kolla in videon som jag spelade in och släppte strax efter den här fångsten. Där får du hela historien, en massa spännande info och flera fina bilder på den här grymma firren. Du kan klicka dig vidare till den i slutet på den här videon eller klicka på länken nere i beskrivningen. Men var det verkligen en silverruda jag fått? Jag har sett silverrudor i verkligheten och jag har sett silverrudor på bild. Och det här skulle kunna vara en äkta silverruda. Men fiskens storlek och vissa särdrag gjorde att jag var tveksam. Så för säkerhets skull så klippte jag av en liten bit av fiskens stjärtfena för att senare kunna artbestämma den via DNA-analys om det skulle visa sig behövas. Jag kontaktade storfiskregistratorn på Sportfiskarna, Nicka Hellenberg, och han hyste vissa tvivel om äktheten. Så för att reda ut frågetecknen kontaktades Naturhistoriska museet och intendent Niklas Gyllenstrand. Han lovade att hjälpa oss med det här och mitt lilla fenklipp togs väl om hand för att man skulle kunna extrahera DNA och göra en hel genomsekvensering och sen göra en analys av all data. En avancerad och ganska omständig process som inte gör sin handvändning. Och även om Niklas lovade att skynda på det hela så skulle resultatet låta vänta på sig tills efter sommaren. Men inget är som väntans tider. Och äntligen har jag fått ett mejl från Niklas om att analysen är klar och att han har ett resultat. Så nu är jag på väg till museet för ett mycket spännande möte. Så där. Äntligen dags att få reda på hur det har gått med den potentiella svenska rekordsilverrudan eller hybriden. Vi ska strax in till Naturhistoriska och få klart besked. Så häng med! Hur har man gått tillväga då? Jo, när all data från min firre var på plats och redo för analys, ja, då kunde man göra en jämförelse med bakgrundsdata från en studie gjord 2024, nämligen Towards the Conservation of the Crucian Carp in Europe. Prolific hybridization but no evidence for integration between native and non-native taxa. Ja, enkelt förklarat så handlar den här studien om att ta reda på hur hotad den äkta rudan i Europa är när den lever sida vid sida med introducerade arter som till exempel silverruda och guldfisk. De två stora frågorna man ville ha svar på var: hur vanligt är hybridisering? Och är den äkta rudans arvsmassa i fara?
Resultatet av studien visar att hybridisering är mycket vanligt och förekom i en stor del av de undersökta populationerna. Och kanske det viktigaste, man fann inga bevis för att gener från de icke-inhemska arterna har blandats in i den äkta rudans genom på ett permanent sätt. Det vill säga, hybriderna verkar alltså inte kunna föröka sig vidare med äkta rudor. Så den äkta rudans genetiska identitet anses alltså vara bättre skyddad än man tidigare trott. Ja, men vad kom man fram till när man analyserade min fisk då? Efter att ha visat några bilder från den nämnda studien och gett mig lite bakgrundsinfo så presenterade Niklas resultaten från den analys hans kollega Nick sammanställt. Och då började det bli riktigt spännande. Vi har sekvenserat din fisk. Så vi har hela genomet. Så att vi har använt det här datasättet och jämfört med. Men då är det ju så att tittar man på det här datasättet, man förstår det lite. Här borta, alla de här gröna plupparna här är silverruder. Mm. Det här är vad de tror är hybrider med ruda och silverruda, de är svenska. Här uppe tror jag alla ruderna ligger, alla Carassius. Här ligger något skumt ifrån England som är oklart läge skulle jag säga. Och här borta ligger alla guldfiskar. Okay. Så vad vi tänkte, vårt första försök nu var egentligen att vi tar det här datasättet och lägger in din fisk här så att den hamnar någonstans. Men det är ungefär bakgrunden. Och så om man tittar på då resultaten från din fisk då. Det är den som är här nere som heter CAR 408. Så det är den där stapeln hela vägen upp här. Mm. Så det här är en plott där man tittar på hur blandade individer är kan man säga. Och varje stapel här är en fisk. Om man tittar på din fisk i alla fall så ser du här att det är den här stapeln som jag pekar på här. Du har sett halva stapeln är gul och halva är vad är det för färg? Grå. Så det här är typiskt vad man förväntar sig första generationen efter en korsning. Okay. Så baserat på det här kan vi nog vara ganska säkra på att det här är första generationens avkomma av någonting. Så någon form av hybrid? En hybrid är garanterat. Ja. Synd men spännande. Ja, jag vet inte vad man ska tycka. Sen är det frågan då, vad är det för föräldraarter? Och en grej vi kan göra som Nick kommer att göra är att titta bara på mitokondriegenomet. Men då får vi reda på modern förhoppningsvis lite enklare. Men vad det ser ut som nu, om du tittar på alla fiskarna här nere, så är alla de som är gula här uppe, du ser att de är alltid gula de här till exempel. Mm. Och det är silverruder. Och de bildar en ganska stabil grupp. Mm. De här silverruden hela vägen. Alla de här gråa här är vanlig ruda. Mm. De vill också en ganska stabil grupp utan den där rackaren som jag inte vet vad det är för någonting. Det är en svensk fisk som verkar helt... Den är bestämd till en ruda då. Men den ser ut som en silverruda. Och då sen har vi den här gruppen här borta i kanten det är den som stör lite va. Och det är de som är benämnda som karpar från England. Och när man tittar på det här så ser det väldigt stökigt ut helt enkelt. Och det beror nog på att de här engelska fiskarna, varje fisk har sin egen bakgrund lite. Mm. Och bakgrunden är antagligen ganska komplex. För att det kan vara en korsning här, så är det en tillbaka korsning och så är det en korsning och tillbaka korsning. Storbritannien är ju så att de odlar ju till och med fram hybrider för sportfiske. Ja, du ser. Ja. De kallar dem för F1-er. Ja. Och det är för att karparna växer för fort så att de blir för stora.
Ja. Och de här hybriderna växer långsammare och de är mer lite karpiga, så de är lättare att få och nappa. Men de blir inte så stora, så de håller sig på lagom storlek. Ja. Engelsmän. Ja. Och hur det där, och det är rena halabalon vad som är vad. Liksom. Ja, och det är nog exakt det man ser här. Ja. Liksom. Och då är det väldigt svårt att ha med de här, för man skapar egentligen bara brus. Ja. Och vi kommer aldrig kunna... Och de vet ju säkert inte heller vad de har korsat fram och tillbaka. Så att det är omöjligt att säga vad det här är för någonting helt enkelt. Så våran gissning just nu, fast vi ska göra analyser då, det är nog att det kommer vara en ruda och silverruda. Men att en hybrid, helt klart. Och här är när vi har tagit deras data och lagt in. Du ser din fisk hamnar i mitten här. Ja. Det är också typiskt. Det är ju liksom en hybrid. Och det här är då, CG här är ju silverrudan, Gibelio, den ligger här uppe. Carassius, vanlig ruda ligger här. Och där är guldfiskarna, de ligger här borta. Så att du ser din fisk hamnar igen. Om man bortser från de här Bruset där. bruset, så ligger din fisk emellan rudorna och silverrudan. Mm. Så även det här tyder ju på att den ligger mitt emellan. Då. Ja. Ingen tvekan. Ingen tvekan alltså. Ja. Han sa ju också, det tyder ju på den här sidlinjen här, att det ser så här tilltryckt ut att det är en hybrid här. Att det inte blir rätt antal fjäll riktigt. Ja, det var ju liksom väldigt mycket på gränsen till en riktig ruda. Om man säger så. Det var precis på kanten mot vad man brukar ange. Ja. Så att, men det ser ju inte ut som en ruda, så är det ju liksom. Ja. Ja, jag ser klart. Jag har ju fått så många riktiga rudor i uppåt 2-kilosklassen, så jag såg ju på en gång att det här är någonting som är fel. Jag har ju tagit rudor i över 2 kilo i det här området. Så det har det gjort. Men det vägde den här nästan 3,2 kilo. Där. Så att det är ju... Stort as. Ja, den var ju jättestor. Ja, spännande. Jättespännande. Ja, men så ligger det till. Men vi gör några kompletterande analyser. Mm. Så får du också en rapport sen. Skriven rapport. Ja, okay. Men att det är en hybrid det är så 100%. Ja, 100%. Och det är det viktiga i det här fallet. Så. Ja, för annars har det blivit någon rekord eller? Ja, så det här är ingenting. Det är ingen rekord. Hybridrekord. Bara införa. Ja, precis. Nej, men det blir en YouTube-film i alla fall. Ja. Det är många som har hört av sig och frågat, hur går det med den här? Vad är det för något nu då? Ja, det är kul. Ja. Får jag tacka för det här så länge. Det är ju otroligt intressant. Ja, det är kul för oss också. Men ibland blir det lite mer komplicerat än man tänker sig. Ja, jag förstår det. Okej då. Inget svenskt rekord. Men fortfarande en fantastisk fisk. Och en riktigt, riktigt häftig upplevelse. Plus en spännande inblick i DNA-analyser och ruda-hybridisering. Tack för det, Niklas och Nick. Ett stort tack till alla er som hört av sig och visat så stort intresse under resans gång. Och givetvis ett jättetack till dig som har tittat på den här videon. Om du missat första videon om min rudafångst så hittar du den här. Ja, vad ska man säga då? Ingen bal på slottet alltså. Men jag kämpar förstås vidare och försöker ta lika stora eller ännu större fiskar nästa metersäsong. Fram till dess, skitfiske på dig!